Dvadeset. Tjugo. Tjugo. Čavrljanje, jedan. Småprat, ett. Småprat, ett. Raskomotite se. Slå er ner. Slå er ner. Osjećajte se kao kod kuće. Känn er som hemma. Känn er som hemma. Što želite popiti? Vad vill ni ha att dricka? Vad vill ni ha att dricka? Volite li glazbu? Tycker ni om musik? Tycker ni om musik? Volim klasičnu glazbu. Jag tycker om klassisk musik. Jag tycker om klassisk musik. Ovdje su moji CD-i. Här är mina CD-skivor. Här är mina CD-skivor. Svirate li neki instrument? Spelar ni något instrument? Spelar ni något instrument? Ovdje je moja gitara. Här är min gitarr. Här är min gitarr. Pjevate li rado? Tycker ni om att sjunga? Tycker ni om att sjunga? Imate li djece? Har ni barn? Har ni barn? Imate li psa? Har ni en hund? Har ni en hund? Imate li mačku? Har ni en katt? Har ni en katt? Ovdje su moje knjige. Här är mina böcker. Här är mina böcker. Upravo čitam ovu knjigu. Jag läser just nu den här boken. Jag läser just nu den här boken. Što rado čitate? Vad tycker ni om att läsa? Vad tycker ni om att läsa? Idete li rado na koncert? Tycker ni om att gå på konsert? Tycker ni om att gå på konsert? Idete li rado u kazalište? Tycker ni om att gå på teater? Tycker ni om att gå på teater? Idete li rado u operu? Tycker ni om att gå på operan? Tycker ni om att gå på operan?